Det var ganska länge sedan jag videobloggade nu, så jag tänkte passa på att göra det innan min man kommer hem om typ en halvtimme eller något kanske. Igår så fick jag Diskshops tidning, och i den så har kritikerna Orvar Säfström och Hans Wiklund skrivit varsin sån här måste-se-lista på 10 stycken filmer var. Och så där har de listat bland annat några exempel. Conan Barbaren, The Thing, Tjuren från Bronx, Citizen Kane, Gudfadern-trilogin, Sjunde inseglet, ja, några av dem här. Och den enda som jag egentligen håller med om är Hajen. Så den... det är sån här klassisk som man måste se. Men så jag tänkte lite vilka som jag skulle vilja sätta på en sån lista. Filmer man måste se innan man dör. Och de första så här filmen jag kommer att tänka på som är helt givna, det är givetvis Pulp Fiction. Quentin Tarantino, som jag älskar. Nämnt många gånger, jag vet. Värt att nämnas igen. Jag har inte så mycket att säga om den. Leon, också från 94 tror jag. Precis som Pulp Fiction. Väldigt bra. Jag vet inte om den heller behöver presentera så mycket. Ni kanske känner till en liten flicka som vars familj är mördad och hon blir omhändertagen av Leon då, som är en yrkesmördare. Och så givetvis mycket till frihet. Även den från 94. Det är något speciellt med 94 kan vi komma fram till. För alla de här tre filmerna är från 94. Mycket till frihet ligger nog fortfarande, tror jag, etta på IMDb:s lista. Så behöver vi kanske inte heller säga så mycket. Låter jag stressad eller? Det är inte meningen, om jag pratar väldigt fort får ni ursäkta mig. Ja. Men om man ska tänka alltså så här lite mer geeky och sci-fi, så måste jag ju säga Pitch Black. Jag ser inte den här ifrån här, men den måste ni ju också känna till, så det är ju bara, det är ju Vin Diesel, och den var ju såhär riktigt lågbudgetfilm, men har blivit skitstor, och så kom ju uppföljaren med Chronicles of Riddick, och det kom en trea, så det kom ett spel på den och så. Så, ja, sci-fi och geekness, så gäller den, kom jag på. Men, nu har jag ju en fråga till er såklart. Vilka filmer skulle ni sätta upp på listan filmer som måste ses innan man dör? Jag vill att du, ja just det, du ska svara på den frågan i kommentarsfältet här nedan. Så jag får läsa, för jag tycker det är jättekul att se vad andra tycker är så viktiga filmer som man måste se. Så jag vill ha massa tips ifrån dig, just det. Ja, ni får ha det så bra i alla fall. Hejdå, tack för att ni kollade.